Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Henrik, två matcher återstår på grundserien och vi spelar dem på hemmaplan. Vi börjar mot Skellefteå. Vad är du för tankar inför det mötet? En viktig match för oss. Som sagt, vi har ju, vill ju hamna så högt upp som möjligt i tabellen och vi har skapat oss förutsättningar för det. Så att, spännande med ett derby igen. Fullsatta läktare, alltid roligt och kul att få försöka spöa Skellefteå igen. Och det är ju topp tre som är garanterat, men vi går ju för att komma två eller etta. Hur mycket skulle det betyda i ett slutspel? Nej, men naturligtvis att få spela på hemmaplan i så många matcher som möjligt är ju viktigt. Och ju högre upp man hamnar, ju större chansen att man får den där extra avgörande matchen på hemmaplan. Så att det är naturligtvis någonting vi siktar på. Och senaste mötet med Skellefteå, som inte var allt för länge sedan, slutade på ett positivt sätt. Ja, vi gör en riktigt bra bortamatch där. Jag tycker kanske första 7-8 minuterna går till Skellefteå och sen efter det så jag tror att, om jag inte missminner mig helt, så är det powerplay som vänder runt lite grann för oss där vi får lite övertag i matchen och behåller det tycker jag i resten av matchen och vinner rättvist där nere. Vad väntar du för typ av match nu? Jag tror faktiskt att vi kommer att få se en match av ganska mycket likt en slutspelsmatch. Det är en viktig match för bägge lagen. Skellefteå vill ta våran position och vi vill bibehålla den och få chansen att på torsdag kunna gå för första platsen. Så att jag tror att det kommer att bli en hård och tuff och fysisk match med bra ishockey också. Linus Omark har chans att ta klubbrekord i antal poäng. Vad betyder det att en sån spelare fortfarande har det drivet utöver att bara vinna? Jag tror att för Linus del så jag tror att vinna är det absolut viktigaste, men naturligtvis så är det ju extra krydda att han kan slå ett rekord och det vore jätteroligt om man tar det rekordet här på vägen fram mot slutspelet, så vi har en riktigt het Omark i gång när vi drar igång här om en vecka. Honka tillbaks i träningen efter att han har blivit pappa. Hur är läget med Komarek? Komarek tränar, så vi får väl se under morgondagen hur det ser ut, om han ska vara med eller inte. Men han är med och tränar nu med laget och som du sa så är Julius tillbaka och nybliven pappa och verkar trivas med livet. Så det är jätteroligt att vi har alla spelare på isen och är med och kör här nu på träningarna.